Kärde Jensen tillbaka med en ny video och det är första FIFA 17-videon någonsin på min kanal. Det är absolut första gången jag går in på FIFA 17 också, så det här är helt nytt för mig. Jag tänkte vi gör det direkt från början helt enkelt. FIFA 17, Marco Reus är ju liksom ansiktet utåt eller vad man ska säga för FIFA 17, vilket är kul, vilket är lite roligt. Liksom det var roligare när det är samma person hela tiden som Messi till exempel. Och innan Messi då kommer jag, då var det Rooney hela tiden. Hela tiden Rooney och Messi liksom. Men nu är Marco Reus, den är intressant, den är lite rolig. Så det är ju kul. Inte direkt för det kommer spela någon direkt stor roll. Men Frostbite alltså. Okej, okay. Så här ser det ut. Oh ja, det ser ganska verkligt ut. Det där, Wembley det där va. I think so. Ska vi verkligen titta på det här egentligen? Annars har man tid med sånt. Vänta, nu jag vill inte spela någon match eller? Nej, det här har vi inte tid. Det här har vi inte tid. Jag tänkte att vi skulle köra liksom Ultimate Team. Nej. Det där har vi inte tid med. Jag tänkte att vi kör liksom första gången in på Ultimate Team var planen, men god, trycker de in mig i en random match. Man bara, nej tack till den. Okej. Okay. Nu då. Mycket laddande här alltså. Okej. Jag accepterar det här. Det ser bra ut. Världsklass, klassiskt Manchester City. Det är mitt favoritlag, så det kör vi på. Manchester City, ja eller nej kanske man skulle klicka på. Mhm. Det ser bra ut än så länge i alla fall. Nu är det för att vi kan gå in på Ultimate Team liksom. Första titeln på Ultimate Team sen imorgon. Vad är det här för något sunk? Det var värdelöst. Imorgon kanske vi kör en, ja jag vet inte vad vill ni se för video imorgon? Kommentera bara. Vill ni se The Journey, episode 1, The Journey? Eller vill ni se en pack opening? Jag vet inte, första hutmatchen, I don't know, en uppdatering, finns redan en uppdatering, spelet har varit ute typ någon dag, redan en uppdatering, okej, okay. Jajamensan, ser bra ut det där, nu då, kanske vi får komma in, Team NCFC, det blir bra det, TEA, nej det blir inte bra, jag vill ha stora bokstäver, det är coolare, får man ha stora eller TEA, Team. Vad ska vi ha här för någonting då? TAF kanske vi ska ha. TEA, förstår du så för? Team NCFC kunde man inte ha. TAF, tough. Det duger för mig det. Välkommen tillbaka till FIFA Ultimate Team. Yeah! Ett två guldpack, lyx. Nu ska vi se här. Ja, jag vill föra över mina FIFA-poäng från FUT 16 till FUT 17. Yes. Så där. Om jag hade klickat fel där, då hade det varit Rip Money, hade det varit okej. Okay. Det är en City-spelare, Adebayo, eller vad heter han? Adebayo. Ja, jag vet hur man kör Ultimate Team. Come on, långa när videon vart det är. 4 minuter, vi har inte gjort något vettigt alls. Perfekt. Jo, Hart har fortfarande City-tröja, eller City-märke, såg du den eller? Fail, ja, värva Pabo-spelare, jag förstår. Det är inte första gången jag spelar det här spelet. Gör mål i världsklass. Jajamensan. Bygga upp ditt Ultimate Team. Jajamensan. Tänk om man har det där laget alltså. En dag så kommer vi vara där kanske. En dag. Bygga upp ditt Ultimate Team. Det är mycket nu alltså. Vilka platser är ditt Ultimate Team? Just nu så platsar väldigt många i mitt Ultimate Team. Vad får vi för första spelare då? Jaha, just det var lite såhär, förbeställda tröjor, den där var fin typ. Den där var lite okej, den där var ganska snygg, Laser United. Vad gör vi med de här, men vaff. Lagra alla kort, ja, skicka bort dem bara, noll matcher alltså. Noll coins, noll. Okej, det här är det första vi får. Oj. Jo, jag vet hur det funkar, nu ska vi se, fick vi någon. Ingen vettig alls, ingen svensk ens, jo en svensk, vem är det? Rådevåg, inte en aning vem det är, men okej, okay. Vi öppnar, vi, ja. Rådevåg, vilket lag spelar han ens, jag vet inte ens vilket lag det där är. Falkenberg alltså. Badia. Tänk ingen alltså. Nu
Men ja, det var ingen intressant spelare. Inte ens någon rolig spelare. Hur gör man nu idag? Jaha, måste kliva och fortsätt. God damn it. Oh. Vi öppnar väl de, ja, vi öppnar de här packsen i den här videon då. Let's go liksom. Vad får vi? Det första vi tänker, vi får Ronaldo. Baka ching. Vänta, va? Är det här seriöst? Eller är det här någon lånig? Vänta, va? Fick vi Mar... Fick vi Mares? Är det här seriöst? Va? Är det ett skämt eller? Är det här lånet? Va? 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 Fick vi Mares direkt? Hur mycket kostar han? Hur kollar man ens upp där? Jag vet inte, glömt hur man gjort. Lista på marknaden, jämför pris. Va? Är det ett skämt? 60 000? Va? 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 Åh, oh, jävlar du. Det var inte dåligt det inte. Vad är det här seriöst? Skicka alla klubb till kod. Ja, tack gärna. Va? Vi får Mares. Första packet på FIFA 17. Vi får Mares. Jag tror fortfarande. Jag tror det är lånespelare fortfarande. Ja, det där var lite vettigare. Men var det där? Lopez. I don't know who you are. Men ja, en svensk till. En tjomen. Ja, det där var ju lite mer vad jag hade förväntat mig. Va? Fucking Mares. Vilken jäkla beast. Men det här var en jävla pack animation. Det var ju lite oh. Ja, han var ju sämst. Vad lång tid det tog när man skulle klicka på skip. Det gillar vi inte att det tar typ så här 3 sekunder innan man klickar. Vi sparar väl allt. Sparar allting. Och sen när vi är typ så här 1 år in, då bara, de här spelarna fick jag det första jag fick. Ska jag behålla Mares eller vad tycker ni? Vem är det här då? Toprak. Vad tycker jag? Ska vi behålla Mares eller ska vi sälja nu och göra ett bra lag? Toprak. Åh, oh, jäklar, han 84. Han var inte dålig. Han fel fort 5 stjärnor. Ja, han var inte dålig heller. Jävlar du. Det gick ju ganska bra. Förvånansvärt bra. Sen har vi 12 000 FIFA-poäng. Det öppnar vi i någon annan video, men då borde vi också kunna få något vettigt, känner jag. Vad får vi här då? Det är någon jävla skräp. Men Mars, what the hell? Kommentera jättegärna vilken är er bästa spelare om ni har FIFA. Ni har fått FIFA 17 än så länge liksom. Det är ju bara Xbox One som har det än så länge. Den här lånespelaren legend. Vem är det då? FNberg, jajamensan. Det är bara Xbox One som har early access än så länge. Men ni Xbox One-spelare, vilken är den bästa spelare ni fått? Min såklart var ju Mares, vilket jag kan inte tro det. Vad är det här då? En draft polett. En draft token alltså. Kan vi köra en draft-video i framtiden också? Det är mycket vi ska göra i framtiden. Alltså skippa den här nu då. Vad får vi? Martial på lån. Och inte det sämsta. Men, ja. Det fanns inte ens 15 kopex. Boo. Vänta, vad är det här? Jaha, det här kanske vi inte ska visa. Okej, nu är vi tillbaka här. Tränaruppgifter. Ja, det där ska väl fixa också någon vacker dag. Det där fixar vi. Jag orkar inte hålla på med just nu, alltså. Level 79 är jag också. Den är intressant, den. Men ja, så här ser det ut, alltså. Menyn. Ser väl ganska fin ut. Trupper. Vi fick fucking Mares. Mares, är det seriöst? Skicka bort den här i byggrabben. Men vad klickar jag på nu? Nu klickar jag hel. Jag vill bara titta på Mares en gång. En vacker. Åh, herregud. Vi fick fucking Mares. Och Toprak, han var inte dålig. Han eller Mares. Damn. Men jag tycker det var ganska bra första video på FIFA 17 det ändå. Imorgon kanske det kommer en pack opening. Sen kanske The Journey kommer upp episode 1. Sen kanske första NHL, eller NHL, första FIFA Ultimate Team matchen. Kanske en draft video kommer upp. Det är mycket, men lämna jättegärna en tumme upp för om ni är taggade inför FIFA 17 som kommer upp mycket på min kanal. Men tack så mycket för att ni hittade på videon. Subscribe om ni är nya. Men det är allt för mig. Så hej då.